Dove sono fatto in tad bang un po' cucù. Bra, en till här. Ja, där fick han sight. Taggad. Ah, vissa. Vart har vi sista då? Bakom. Så jävla lätt. Du kollade mig. Ska jag kolla dig? Du vill att du ska in i Discord, nu är jag här. Men du, vad är det? Trevligt. Mm. Vad vill du mig? Vadå? Jag vill att du ska vara här. Det är inget särskilt. Vad säger du? Jonte, kom tillbaks in. Ja, 9 HP under dem. Uppe. Tack! Du ser han dör. Ah, fett då! Han dör ju. Inte en bit. Han skräm han. All you baby. Jag bor inne, jag har 2 HP. Jag kommer dö av fall. Oj, hade jag missat det jag dö. Ah! Ja. Laggar du? Nej. Nej, kommer pika mig. De har bonesnöden, they take me again. De mollade mig. Boom. Nej. Åh, 2 stycken här. Nej, va? Jag har dig. Hur i helvete? Mamma. Ja. Okay. Men alltså, blå gör ju ingenting. Precis, ja, det är typ lika. Som en person. Ja, 3 more. What the fuck, jag har varit trippelpikad! Nej. Why, brother? Shatter shooter. Stairs. Den stairs mot kon, mot kon. Oj förlåt. Kill him. Kolla min flash. En jävla jumpscare. Frågan är, då borde ju Salah få ett nytt kontrakt eller? Vadå? Vad sa du? Lite långt kort. Borde inte Salah få ett kontrakt då? Hard diff. Jag kommer throwa. Jag är bäst på det. Nick. Bakom mig! Det där träffa. Pusha inte B. Åh, det är en som är nära till och med. Jag vet. Det var fel, för han var ju där. Han var one up, fattar du väl? Nej, ser du, en kvar. Ja, healar. Nej, jag flashar med... Quick. Oho! Oj, förlåt. Albin Speck! Men kasta en nail för fan. Could be out A. Out A. Nej, vi de smakar av varje. Åh, konstigt smak. Ja, så kollar jag bort. Bomben ligger av dock.
Åh, du var... Vad fan han håller? Pratar med mig? Jag håller för fan hela ditt lag. Du är duktig! In-game, eftersom att man spelar Windows. Lol, move and run and gun. And move. Jag backar CT när man rullar. Guys, guys! Guys, save kill guys! Thank you guys! Nice. Där har vi släpper och då kommer han pika. Två där, två där. Quadruple. Men jag träffar en. Theo? Vad fan hände det där? Minus kills varje gång jag lämnar. Död mid. Där är han. Fan, jag var lite bra där. Jag inte hjälpa. Jag har solstyr. Var det inte värt att åka till skadat? Han har AV. Han har inte AV. I only love gamer men. Åh! Oh, jävlar vad rädd jag har aldrig blivit så rädd i hela mitt liv. 5